Nu är vi live. Så delar jag med konsulterna. Titta så att den funkar, Henrik. Ja. Han sa att det skulle komma sig. Det är liksom det. Alltså, han är inte nöjd. Så jag säger bara liksom, vi älskar den här serien och tycker det är bra. Men vi vill Ja. Den funkar nu. Jag har lagt upp den på... Fast den är jätteoskar. Den är oskar. Den är okej. Ja. Den vänder bara på det här.
Hello, welcome. It's pretty on. Oh my god, that's me! Ja, välkommen till Kårseminariet. Idag kommer vi prata lite om så här, ja, hur det är att söka, hur det sitter i elevkåren och vad vi gör, hur vi har gjort något. Vi kan ta lite snabb ramrunda. Vi kan springa fram och typ säga vad ni heter. Ja. Jag heter Filippa Rönnenstam, jag är ordförande för serviceutskottet. Hugo och är sekreterare. Otto, jag heter med i kåren, jag själv vet. Ja, men, Yes. Adrian här, ordförande för föreningsutskottet. Bästa utskottet. Alice och jag är marknadsföringsansvarig. Isabella and I'm ordförande för sociala. Trevisan, jag är ordförande. Ava, ordförande för påverkan. Och jag är Rebecka och jag är projektledare. Okej, sen har vi några som inte är här. Det är Harald, som är Lisa. Det är Martina, som är skatteström. Det är Fabian, som är sekreterare. Olivia, som är offentlig chef. Lisa, som är expertistledare. Yes. Ska vi dra igång? Ja. Yes. Agenda. Okej, det vi kommer göra är vi kommer först snacka lite om vad fan är kåren, vad innebär det, vad elevkår och lite organisationsstruktur. Sen kommer vi gå igenom årsmötesvåren och så. Kårseminariet som ligger på nu. Sen motionsworkshop, kårmöte, valdebatt, flat roast och årsmöte. Sen kommer vi presentera ledningsgruppen och vad det innebär. Sen styrelsen, LDF-representanter, sen valberedningen och sist, att leda en kampanj och till sist vad man gör därifrån. Vi kör rakt på. Kåren, vad är en elevkår? Ja, du. Nej.
en elevkårorganisation som drivs helt och hållet av oss elever för elever på skolan. Så vi är helt oberoende från skolledning och sånt. Vuxna generellt. Och ja, vi försöker göra er skoltid så bra som möjligt. Vill du säga något kort? Go. No, basically, we do all the fun stuff that isn't schoolwork, but we help you with your schoolwork as well. So we have, different associations, we have different committees, and we have different products. And it's basically, it's something that's really, really fun. You become a family and you kind of get to really understand the underlying essence of this school, what is the KG spirit and how to create KG spirit. Gives you lots of good experience for the future, for work, and it also, just like life experience in general, how to solve problems, how to have a good party, how to create a good organization, a good association. Just boss and that. It is a really, really fun thing to do. Precis. Och det här är vår organisationsstruktur som är lite ändrad för år faktiskt. Så att längst upp här så ser ni styrelsen som består av 6 ledamöter. Till skillnad från förra året tillbaka. 6 år. Men det är lite annorlunda. Så vi har lagt till en boss som är föreningsansvarig. Som sitter dit. Från regeringsgruppen dit. Och så har vi tagit bort exemplet ledamot. Och så kan jag visa vice ordförande, jag vill get upp en chef som leder ledningsgruppen. Och det där går alla våra utskott. Så vi har 6 utskott. Vi har socialutskottet, utskottet som är nytt för år. Staben, påverkningsutskottet, marknadsföringsstaben och serviceutskottet. Och där finns såklart utskottsmedlemmar som sedan tar hjälp på arbetsgrupper för projekt. Så i år så har vi 82 eller det. Så vi börjar idag på Kårseminariet. Och sen så kommer en motionsworkshop där ni får hjälp att skriva motioner och ni påverkar om ni vill förändra kåren. En motion är då ett förslag som finns inom medlem och sen tas upp på årsmötet och så kan det röstas igenom ifall det får majoritet. Sen har vi kårmötet där vi behandlar alla motioner och propositioner. Proposition är samma sak som motion, bara att det kommer från oss i ledningen. Och sist men inte minst har vi årsmötet. Det blir finalen liksom. Där alla väljs och där det klubbas för ett nytt år. People know that they can ask us questions at any time. You guys are right. Ja, självklart. Ja, vi finns på Twitter, vi finns på Facebook, vi finns på Instagram, vi finns på mail också ifall ni börjar. Så det är bara att skicka in era frågor ifall ni har något. Det är bara att avbryta ifall mitt liv ifall ni har något. How can people online? No, but I don't know. I'm wondering. How can people online contact us? Like quickest? Ja, det finns på i kommentarsektionen under videon. Men även på Instagram, på Twitter, på hashtaggen KGLecture eller på Facebook. Vi kollar det regelbundet, så det är bara att skicka in. Men ledningsgruppen. Jag har ett Olivia här idag som skulle prata. Det händer till ledningsgruppen. Men jag tänker att ni pratar lite. Ledningsgruppen består av alla utskott och där sitter vi i låga möten och pratar på massor av olika idéer. Vi har sociala som fixar texter, vi har mikro- och projektgruppen som håller på med olika projekt där man involverar medlemmar och kommer med idéer. Alice som fixar marknadsföring, jag som fixar sponsorer, kläder, möjligt. Och så har vi Adrian som fixar med föreningar. Vi gör vi fixar alla. Det bästa utskottet är påverkansutskottet som tar hand om alla elever som är orättvist behandlade eller resultat. Men alla vi i ledningsgruppen sitter och fixar massa olika projekt, vi gör massa event. Vi gör allt som alla medlemmar ser och som alla medlemmar får gratis, köper, whatever. Vi gör jättemycket, men vi gör det för det. Det är liksom det ni ser som Det är kontakt med elever. Det är väldigt bra och Olivia, she's been like our mom. Like, okay, how technically is our mom?
in the organization, but she's been like the ledningsgrupp's top. She really takes care of us and she makes sure that we're doing our job and that the job is done well. So it's basically about making sure that the organization is running smoothly and that it's also always organized. It's about being creative and making sure that you can come up with ideas. If any person in the leading script is, a bit stuck on something, then it's really about problem solving and kind of coming up with a creative solution. You need to be flexible. It's lots of different things that Olivia's done during the last 2 terms. It really is like from creating schedules, which doesn't sound so like so much fun, but it can be fun to make like fun spies and things. No, but it's like it really is like everything. You can create events, for example, what's it called? Intro day, like and yeah, she's been someone that's always jumped in and helped whenever there needs, whenever we need help. And that's kind of what the main thing that she's done. That's really helped us as an organization. And it's such a really, really important role. It's also about being a leader and delegating uppgifter. Precis. Och chefen har det ska vara en ledarroll som är central, som ska leda utskotten i dess arbete, ge dem riktning, vilket riktning som går, när den metoden då. Det är jättebra att ha kunskap om vad som faktiskt händer och måste ha koll på alla utskotten och hur det ska tillsammans. Sen så är det lika viktigt här, det är en person som ska delegeras till slut, att det är någon som ändå är som en lite allt i allo när det kommer till ledningsgruppen. Som ifall det krisar kan alltid hoppa in, eller ifall man behöver hjälp med något eller hämta något så kan man säga, kan inte du fixa det? Jo, visst. Det är så. Vad mer ska jag säga om dig själv? Personlighetstypen behöver vara, men oftast organiserat, peppande, taggad, ifall man gillar vara där, hjälpa till, hålla koll på saker. Ibland, inte nödvändigtvis innebär att göra så jättemycket hela tiden. Men att säga, ifall något händer så kan man kunna köra ut på natten och köra ballonger till dagens morgondagsfest. Ska vi det? Eller har du några frågor? Det är bara att säga till. Det är också by the students for the students. Men mer kan man ska jämföra med andra utskott så är det inte intressbaserat. Utan det är inte det alla. Och man kan beskriva det som en portal mellan elever och högre instanser på skolan. Så som skolledningen, matrådet, skolpersonal, etc. Och handlar basically om elevkultur. Så lite du som elev, vad har du för rättigheter? Och så har vi då olika grenar inom skolan och utskottet. Det ena är att förbättra arbetsklimatet i skolan. Och då så går vi på möten som hålls på skolan, som skolkonferensen, matrådet. Och vi diskuterar lite vad som tas upp på de här mötena. Och ur ett elevdemokratiskt perspektiv. Och hur vi exempelvis har en ultimataste arbetsmiljö på skolan. Som att och sen så har vi också en annan grej som jobbar med elevers rättigheter och orättvis behandling. Att sprida kunskap om elevers rättigheter. Jag tror inte att så många vet riktigt vad man har rättigheter och det försöker vi göra. Och sen så efter det så har vi kodjämtar som har gått under namnet elevmentorskapet tidigare. Och handlar om studiehjälp av elever och elever också. Och elever hjälper andra elever om hur man kan gå till vägar och olika kurser etc. Och sen efter det en möjlighet varje år är psykisk hälsa. Att minska tabun och prata om det. Och detta har vi med Public Mental Health, så vi samarbetar med Kårseminarium och Latin Lover på LNT. Och vi har gjort det genom en podcast som heter Outdoor där man pratar om ämnen. Och vi håller på att omstrukturera lite rollen för påverkansutskottets ordförande. Och som Tammy sa så EPL ska inte riktigt tas bort utan läggas till
på utskottet. Precis. Och vara ansiktet utåt. Liksom, ja. Och för att vara en bra ledare inom vårt utskottet skulle jag säga att det känns att man är lite envis när det gäller beslut. Att man vet vad målet är och att vara uppmärksam kring det som sker på skolan. Och det är jag som är projektledare. Och jag är väldigt simpel för de främsta liksom, personlighetstyperna man måste ha för att vara projektledare är verkligen att vara kreativ i många situationer. Det handlar om att hitta kreativa lösningar till problem. Det handlar också om att ta idéer och göra dem till verklighet. Så jag är portalen mellan eleverna på skolan. Så om en elev vill göra ett projekt men inte riktigt vet vad ska man göra, får en lite förvirrande, då kommer man till mig och så hjälper jag den här eleven att göra mer tagbart projekt där man som faktiskt får igenom. Till exempel så kom en elev till mig förra året när jag precis tillträdde som projektledare och hade en idé och en kontakt om att göra ett internationellt utbyte med USA. Och det gjorde vi. Och jag tog elever från Kårseminarium och den här utbytet. Och ja, verkligen ett extremt lärorikt evenemang. Eller evenemang är ett projekt. Där vi utbytte kulturer och vi utbytte kunskap och två helt olika bakgrunder och mycket. Ett exempel på det. Och nu nästa vecka så är det Kårseminarium. Det är jag och projektstaben som är ansvarig för det. Massa evenemang såsom föreläsningar, workshops, utställningar. Nu får se om jag glömmer någonting. Men det är verkligen så. Och det kan vara allt däremellan. Det finns ingen gräns som stoppar mig från att göra någonting. Det handlar om att prata med föräldraföreningen, om de kan hjälpa till med någonting, genom kåren, genom rektorerna, genom eleverna. Alltså man får verkligen använda sig av alla verktyg för att göra evenemang som eleverna vill ha. Och ja, det finns väl inte så mer riktlinjer för projektledare. För den personen måste vara väldigt flexibel. Och ja, jag har inte så mycket mer att säga. Ja, marknadsföringsansvarig då, det är ganska straightforward jag tillsammans med min stab har hand om all marknadsföring, så allting man ser från kåren. Det är alla posters, alla filmer, sociala medier, typ eventen, vi banners till dem och så. Så ja, för att vara marknadsföringsansvarig så krävs det då att man har ett öga för snygga saker. Så man har öga för detaljer, man har gärna kunskaper inom redigeringsprogram eller andra program så man kan göra snygga posters, foto och film. Sen finns det ju gränser, man kan marknadsföra på alla möjliga olika sätt. Det måste inte bara vara, vad ska man säga, objekt. Alltså saker, en poster, det kan vara ett event som man som marknadsföringsansvarig är du ansvarig för alla utskott och styrelsen. Alla event de gör, det ska du göra marknadsföringen tillsammans med din stab. Och så då krävs det att man har god kommunikationsförmåga, för man måste se till så att inte allting kommer på en och samma gång, utan att det är en jämn uppdatering av marknadsföring och sådär. Ja, så det är väldigt ska man säga. Ja, alltså det är ju rätt straightforward göra marknadsföring. Så ja, fotar alla event gör det också oftast och lägger ut på Facebook och så. Så det är mycket sånt, sätta på centrar och sånt.
Sen ska jag även säga att vi sen när vi söker stadiet så har vi även en person som är lite bättre på att koda och sånt oftast. Men det som marknadsföringsansvarig måste man inte vara det. Men ja, liksom allting som har med datorer och sånt att göra, det är bara mycket väl. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det. Men ja, det är det. Okay, I'm not a very serious person, especially not when I'm nervous standing in front of people, but this is actually a very serious job. And also, if you don't understand me, please let me know. I've got a heavy Australian accent every now and then. Okay, so social. Everyone thinks that we just do parties and things. We kind of do. However, you have to be so organized, and I cannot stress this enough. It's that you need to organize schedules for ticket sales. You need to organize contacts like DJs and balloons. I know that doesn't sound serious, but it is. It really is. It is about organization. You need to make sure that your committee is organized. You need to make sure that you know what they're doing, what you're doing, when, how, what, kind of like, you need to be organized. You need to be social. And this kind of means that you need to know what the school wants. You need to know what the students want. You need to be a person that people can come up to and be like, hey, I know it's kind of project, but it's like, hey, I would like a good theme for a party would be, okay, all I can think is condoms, but like something else. Skillnaden är att du kanske har fest som är liksom What, stora liksom ledstjärnan medan jag till well, exactly. Project is more to do with like all kinds of events. We do parties, and this is something new for this year. Yes. I'm going to come to that very soon. As we've split up the committee into two, so social this year is only going to be doing parties and then like a few events after school that kind of get students together. You have to be a problem solver. Things happen all the time, whether it's an annoying company, whether it's a balloon popped, I don't know, but it's just like stuff happens all the time, and you really have to come up with problems, or not come up with problems, but you have to come up with solutions is the thing. I'm nervous as anything. I'm really bad at talking. No, but it really takes a lot of problem solving skills. You need to be also creative or do like creative solutions. You have to be a multitasker, because perhaps you have lots of events going on at once, and you can have, be speaking to one company about one thing and be speaking to another company about another. You need to kind of be able to differentiate. That's the word I'm looking for. The different tasks at hand. You need to be business minded. You need to think about what does the student union want, what do the members want, and what does the company want. You need to be a little bit manipulative with that as well. So think, for example, like School Fest might think, okay, we want that locale and stuff, and we're thinking, okay, well, we kind of want that one. Like, you need to just think manipulative. What makes everything better for you and for the members? Being you. Flexible, meetings all the time. Such as, hi, it's every Monday, I'm going to some meetings this week. Posted that on Tinder, didn't get many likes. No, but you also have to be a leader. It is a lot about the other staff. You need to make sure that everyone is feeling good in your committee, so everyone does a good job. Make sure everyone is doing a good job so there's good results. Here's a little thing, there's Jackie. That's her messy calendar. So sometimes it's going to be, there's a little bit too much going on. But every now and then it's like, hey, what's that pitch? And then it's like you have a committee that's a little bit too close, but you can still own it. Like, you make the committee what you want, and you be the kind of president that you are, but make sure that it works for the members. You always have to think about what do the members want in terms of parties. Yes, the events. So this is on the, I'm really nervous at talking. Okay, so these are the events that are in the verksamhetsplan for social. Inspoken, Kårseminarium for the Färdighets for nästa. So it's kind of for everyone, more the merrier. Slutprogram, valen och speed dating. We want to involve more parties into the school, make it more a happy environment, and kind of do that. So these are just things that need to be done, but it doesn't mean that you can't come up with more creative, more fun things. And you can also always involve these events.
Any questions on the events? Cultural. Once again, Jackie, I'm sorry, I don't know what happened. Okay, so basically, cultural is all about really embracing the KG spirit, making the KG spirit, and taking it to whatever lengths you can. You need to be flexible, once again, meetings all the time. It's fun though, you can always have fun during your meetings. Talk about what you do on the weekends or where you want to go. You can do that kind of stuff as well. But you have to be really, really organized. This is more or less, it's the same kind of things like I just mentioned before when it comes to social, but it's completely different events. You need to be social, you need to know what the school wants, what the members want. Multitasker, you're going to have so many events, all the time, so you need to know what to do, when to do it, how to do it. Business-minded, once again, manipulative. And a leader to the committee. You need to make sure that they have, a kind of better beat, a little bit, like that. And then here we have all about tradition. That's kind of, it keeps the KG spirit. It's something that's really important, because if it's like, new for each year, it's a bit boring. It's kind of something that keeps the KG spirit going. Garden Pillars being a little bit too sexy, but that was fun. And what culture does is they really bring the whole entire school together, and that's why it's, that's what's good with it. And then we have some things, being disgusting as always. Okay. Okay, so these are the events that culture will be doing. Snuskig fest, karnevalen samt massor implementation av and once again, you can add more events to this. But all these events are really, really fun, and they create the KG spirit, and it's something that's so essential to the school. And that means most of I'll be graduating soon. Alltså serviceutskottet, det är svårt att förklara i ett ord, men det är väldigt mycket. Vi håller på med massa olika saker hela tiden. Vi är roliga, vi är seriösa, vi är knusade, vi springer runt och hittar på massa olika saker hela tiden. Men det som vi gör främst är skolkläder som våra aktiviteter har. Vi har på med kårkorten som släpptes i höstas. Och se till att aktivera med sponsorer, att vi har lite rabatter på kårkorten. Och det var mig som nej, så vi sitter där och skickar mejl, vi ringer, vi hämtar olika sponsrade produkter. I somras så åkte vi till ett industriområde och sprang runt där. Vi visste inte vart vi var, och så skulle vi hämta typ 15 backar äckligt dricka. Det är typ skolan släktiga och bara, här. Vi hade servicebjuder och så kom våra drickor 2 minuter efter att utdelningen hade börjat. Det händer saker lite redan. Men vi har börjat kalla det för organiserat kaos. Det man behöver göra är att kontrollera kaoset och att organisera kaos. Vi måste kunna ha en väldigt bra kalender där du bokar in dig, för det är små saker hela tiden. Du måste vara väldigt flexibel och kunna boka om ifall det är någon som avbokar ett möte eller någon som vill ha ett möte eller bara se till att allt fungerar. Telefonen, det är min bästa vän. Min kalender är min bästa vän. Allt. Har koll på det bara. Så jag behöver någon att kolla på mobilen där. Hela tiden. Men här har vi några resultat. Någon som har några frågor om service? Nej, okej. Någonting som vi inte nämnde i början är att ledningsgruppen gör allt operativt arbete. Så allting eleverna ser, allting som händer i skolan är ledningsgruppen som står för. Och det betyder att det är väldigt mycket, alltså alla i utskottet var extremt organiserade. Man måste ha en kalender, man måste ha telefonen, man måste vara extremt på hela tiden. Ja. Och det betyder många sena kvällar i skolan.
För allting, det är nya saker som händer hela tiden. Företag avbokar, föreläsare avbokar. Så det är verkligen liksom organisation och liksom, Och peppa varandra. Ja, peppa varandra. Det är liksom alla utskottsordföranden och alla andra utskott kan hjälpa dig. Se till att liksom luta, alltså, ta hjälp av andra. Like we are really serious in zone social and culture. Like really serious. I'm just really I'm serious when I'm nervous, but it is extremely Ja, serious. alltså allting vi gör är och som sagt, allt operativt arbete som allting som händer i skolan är vi. Så det är liksom allt ifrån att boka lokaler till liksom, Och det skiljer sig väldigt mycket från det styrelsen. Ja, det är helt, alltså det är natt och dag. Så liksom, om man känner att man vill vara på och göra eventen på skolan, så är ledningsgruppen för dig. Och då borde du sitta på de positionerna. Men sen så kommer styrelsen upp. Vi tar en liten... Ja, precis. Men vi tar en liten paus i några minuter. Ska vi fixa saker? Det är bara ljud.
Yes, då kör vi då. Ja. Ja, då är vi tillbaka. Styrelsen. Nej. Men ja, till skillnad från ledningsgruppen så gör vi i princip noll operativt arbete. Utan vi jobbar mest administrativt bakom scenerna. Har vi koll på organisationen på ett annat sätt. Visst är det mer som styrelsen? Mycket visionärt arbete. Mycket där. Man håller koll på allting. Där. Om man räknar som dag och natt så är det ändå så här. Ja, det man gjorde på kvällen innan bara. På dagen var nej, vad gjorde jag? Men ja, det är inte så. Eller? Det planerar långt fram i framtiden. Ändra saker inom organisationen. Försöka tänka på hur vi kan utveckla helhet. Och inte reglerande. Ja, om nu ställer vi 100 000 på det här evenemanget så vill jag bara. Typ så. Men ska vi har lite nya styrelsemedlemmar? Eller ja, en ny styrelsemedlem. Kom, du vill presentera dig. Vem är du? Ja, jag heter Martina och jag är skattemästare. Sitter i styrelsen då. Yes, hur är det? Ja, nice. Nej, ordförande. Can you work the crowd? Skriver. Här bakom är Dalsson. Och om vi kollar på det fenomenet, det är ganska kul. För att han har fått jättemycket anhängare. Genom vad då? Jo, genom att prata. Och det är det som ordförande gör till stor del. Det är att prata. Det är att vara på möten, ha en tal. Lite sånt. Lite representation. Jag skriver här, kids represent. Och det handlar i princip om att ordförande är ansvarig utåt. Det är personen som ska representera elevkåren gentemot andra organisationer, gentemot andra parter. Och bara där liksom kunna säga att men jag representerar eleverna på KG, jag representerar eleverna, medlemmarna egentligen. Så vad är ordförande? Jo, den största delen av ordförande handlar om ledarskap. Och ledarskap har en ganska abstrakt term egentligen. Så vad är ledarskap? Vad gör man som ledare? Min syn på ledarskap är väldigt personligt. Ledarskap kan ju ändras beroende på vilken ledarskapsstil man har. Vissa är mer hands-off, vissa är mer hands-on och så vidare. Och det finns liksom inget rätt eller fel. Utan det är mest vad man själv tycker passar bäst. Men för mig har det varit att hålla koll på vad folk gör, till så alla sköter sitt. Och om något inte fungerar så säger jag ta reda på varför det fungerar och lösa. Så det är lite konflikthantering och sådana saker. Ansvarstagande. Ordförande är högst ansvar för organisationen. Det vill säga, ifall allt fuckar så ligger ordförande. Typ. Inte riktigt. Men det handlar också om att se till så att kåren är respektabel, man inte säger vad som helst, man inte gör vad som helst. Vi skriver inte en liksom post som säger men vi hatar alla med röda mössor för att vi tycker det är väldigt fult. Det var ju lite, oerhört. Krishantering. Det går tillbaka på det här. Högstansvarig. Ifall allt fuckar så måste någon som säger dra upp armarna, kommer upp ärmarna och bara säga okej, vad gör vi här? Om allt är panik liksom. Då är det någon som måste stå där och bara nu tar vi tag i det här, nu kör vi. Ja, möten. Jättemycket möten. Inte nödvändigtvis bara med styrelsemöten, men även med lektorer, med lärare, med elever, föräldrar, organisationer, folk med konstruktionsprojekt som har kår med.
Ja, i princip det mesta. De mesta möten. Allt man vet är helt i princip. Okej. Sen är det ja, så ifall det får ställa på praktiskt så good job. Men are you ready to take the Jesus? Man ska kunna vara beredd på att man ska lite se kåren ifall kåren går ner så kommer alla som är med i kåren också. Det går lite dåligt. Och det menar jag i princip att lika mycket som du vill göra elevkåren så är elevkåren som det. Nästa. Ja, det är bra att veta vad de tre är. För det kan man möta en gång varje vecka. Så det är jag har hängt med med dem och utbildning. Det är så jag inte riktigt så mycket. Men direktorerna, det är jättemycket samarbete med dem. De har koll på vad vi gör. Vi får faktiskt en lag bara här. Och ha verksamhet i skolan som inte ska undervisning. Men det är alltid bra att ha om direktorerna. För de kan ge oss pengar för att det är tillstånd. De kan säga att det är att nu får inte göra så här. Nu är faktiskt elevkonstruktion till exempel. Så det går regionalt så det är en organisation som tipsar upp alla elever som kommer. Och så är det att man har möten med andra elevkårer. Det finns ju fler skolor man får med. Och sen så Sveriges elevkårer. Det är en paraplyorganisation i princip. Och det gör att det är faktiskt Sveriges ungdomsorganisation. Så det går ett återmöte, det går för deras upptakt med sig. Starta mötet med alla kårer i Sverige. Och det bör vara coolt att förlåt. För där kommer jag få verkligt bättre och helt enkelt stöd från de som känner med kårer. Det är det. Ja, det är så bra. Men en första representant i alla så det som var där, lite slutade styrelsen hjälpa till där det behövs. Kunna hålla koll på saker, även bara sig agera ett stöd på ordförande. Man kan inte ha på 2 minuter samtidigt. Så då är det bra att ha någon som hjälper till. Men även någon som sagt kunna hålla ett tygna lite på ordförande och säga det är inte fan för att det är säg så. Så för det tillgängligt och organisationskännedom. Likt ordförande så ska man ha ganska bra organisationskännedom. Man ska veta liksom vad ledet handlar om, gruppdynamik, varför en styrelse kan fungera som en OBR och sådana saker. Och man ska kunna hålla idéer mellan de två ganska mycket. Därför är det ganska bra att ha en god relation med ordförande. Men det är ju också. Jag var inte på det och så vidare. Ifall ordförande representerar utåt så kommer Occupy, Jensek och ordförande var liksom de 3 grundkillarna inåt. Och de ska komma jobba ganska mycket, speciellt att sköta kommunikationen mellan ledningsgrupp och styrelsen. För det är många beslut som kanske påverkar ledningsgruppen men som sker i styrelsen och vice versa. Sist är det stödansvarig. Så se till så att alla kommer på möten, se till så att jag är lite som mamma. Bara säg till. Så, nej, du måste mötet på med den och liksom. För det kanske blir dig liksom. Yes. Jag kan få spela. Ja, det är Argon, kan jag förklara det? Intern kommunikatör. Så det här är en av de viktigaste rollerna. Och som organisationsstyrelse finns det två delar. Och det finns 2 kunder. Och jag ska säga, vi har inte tänkt olja mellan kunderna. Så det faller inte till sina kunder som bara passar allt. Och så går det framåt. Men med lite smörjning så rullar som det ska. Och det är precis det jag ska göra. Det är att gå på alla möten. Gå på våra styrelsemöten och nyhetsmöten. Så det är så kommunikationen mellan faktiskt jättebra. Så att styrelsen får veta vad ledningsgruppen gör och ledningsgruppen får veta vad styrelsen gör. Men även finns alla mål bra. Så det finns några konflikter som måste lösas. Det är lite tensions mellan grupper. Det finns att alla bonder. Det kan lätt vara så att här är ledningsgruppen och här är styrelsen och de är 2 sätt på det här. Det ska inte vara så. Utan det ska vara en ledning på
Bra, stresshanterare, tillräckligt flexibel. Ja, mycket möten. Så det är mycket tid för att sitta i möten, prata. Det är lätt att vara flexibel. Ifall det är som hoppar, kaosar. Man har ganska många sena kvällar, troligtvis. Men man får reda på allt, så det är ganska kul. Som sekreterare så, precis som mina sekreterare så, men med på båda mötena. Och om man skriver och antecknar precis allt som sägs. Som sekreterare så ser man att man vet allt, man hör allt och så skriver man ner allt. Totalt har 20 606 ord skrivit till Stockholm under hela verkningsåret. Så det blir väldigt mycket skrivande också. Men det är en väldigt konkret roll. Det man får göra är skriva dagordningar åt de båda parterna och skriva protokoll på mötena. Ja, med det så ser man vad som händer. Det är ganska kul. Man ska helst ha ett strukturerat, organiserat och se till att man vet vad som händer. Och så. Egentligen så fungerar alla. De flesta persontyperna fungerar på rollen som sekreterare. Så det är väldigt alltid andra roll. På så sätt. Men själva arbetet är väldigt färdigt. Det här ska jag göra. Antingen får man stå på sig mer arbete eller ska man låta ledningsgruppen ta hit. I love you guys. Ja. Jag kan tillägga att sekreterare har rösträtt i styrelsen. Så att sekreteraren också med i landet. Ja, det är inte så att sekreteraren har bara sitter. Han är med i diskussionen också och försöker få fram på så sätt. Men, ja. Stepmother or treasurer. It's important to be very organized since you're gonna take care of the budget, you're gonna be following the economy, and you have to know where everything is. You have to follow up with the bank, you have to follow up with the different budgets. There are different types of budgets, such as liquidity budgets, to make sure that you have enough money by the end of the month to pay the different bills and such. So organization is extremely important in this role. And then you can take on a big responsibility. I mean, the student union has an omsetning of over 500,000 kroners. So it's a lot of money that goes in and out from the student union. So you have to be able to take on that responsibility and know where the money is going, what is coming in, how to take care of it. Make sure that the budget is followed, because we make a budget in the summer that we should follow the entire year, but then there are some differences in the budget. Some events cost more, some events cost less, so you have to follow up on those things all the time. Long-term thinker, you have to be able to think 2, 3, 4 years ago. Where is the organization heading? What do we want to do in the future? If we have this much money at the end of the year, will the next student union, will the next board be able to survive the first couple of months and such? And you also have to structure the budget for the next year. So I'm actually working on the budget for the new board right now, because so they will have a prepared budget when they start, so they won't have to structure it by themselves. And then it's good to number, because you will work pretty much only with numbers all the time. I mean, bills and counting cash, etc. But it's not only as a roaster, it's much more than just counting money, as I was talking about already. And then it might be good if you want to work with finance or business in the future. It will make the job much more interesting, because you will learn a lot from this position. And if you want to work within finance or business, you will be able to use this and apply this really well. Me, for example, I'm in an entrepreneurship class, and I started a youth company, and what I've learned through the union as a treasurer has been able to help me with that. So it's just an extra thing if you want to work with finance or business, then you should go for treasurer. And then it's good to be outgoing as well, because you're going to be at a bunch of meetings. You have to
handle conflicts. You have to be able to say no to certain costs, certain things. For example, when associations want money, sometimes it's not always possible to give that money at a specific date, especially if it's like a big chunk of money and you don't have enough money in the student at the moment, you can't make that payment yet, or if it sounds like absurd what they're looking for, then you have to be able to say no and such. But you also have the board citizen to go through different things. Yeah, exactly. To be able to follow the budget, because it's about, for example, the social committee. Once too many balloons, want like 3 footballs, and it will go over the budget with like 30,000. That you have to be able to like, no, that won't work. Like starting out in school, you might not really be able to do the picture, but the last person in school, sometimes the last person in school, just sitting there with the budget, paying bills and such. Then there's some popcorn that I made once where I had to work for hours doing a bunch of bills and things on the computer. It was fun. Popcorn helped a lot. If we did it, it was fun. There's just a lot of money. Not just the union's money, so I mean, sometimes you might get like really mad about like sitting in school for hours, and it might get really frustrating doing all things on the computer. Therefore, if you are angry and you know it, that's that. So we had a nice reason. Not my parents do that exact. We have that too. Why didn't we go to time? Problem solver. You have to be able to like solve problems if you see. Because many of you are probably not aware of how the budget works exactly, but you follow it on many different pages like Excel and foldable and such. And sometimes the numbers don't add up. So you have to be able to find where like something went wrong. If you wrote something wrong for hand in the verifications, or if you accidentally pressed wrong project ID, like if I set an extra 10,000 to Isabella, the social committee, when it was supposed to go to the service committee, then you have to like find those mistakes. So it takes a lot of time looking for those things to be able to solve that. We got correct violence whatsoever. Oh, what about that? Yeah, no, definitely not. And then, no, wait, there's one more. So the last thing I want to say is just like the student union, it's not only just work, and it takes a lot of time. You have to sit for hours in school and such. It's actually really fun. There's much more to it. You will learn a lot. This will be very helpful for whatever you want to do in the future. Regardless of the position you choose, you will be able to apply it because you're working in a big group, so you learn from that. You learn communication, you'll be at meetings, you'll do so much. It's really like a learning experience. So don't think about it as just like sitting in school, being last one in school and such. It's much more than that. Yeah, exactly. Okay. So the end economy does not lie in sparing money, but it's spending it effectively. Thank you. Föreningsansvarig, som är en alldeles ny post, kan man säga, är föreningsansvarig eller ordförande för föreningsutskottet som funnits, fast då i ledningsgruppen, och i vår proposition för att lägga fram ledning i år, så vill jag att jag ska hamna i styrelsen istället och kommer att cykla lite. Det är väldigt intressant. Så du kommer som föreningsansvarig sitta med i styrelsen, sitta med i missionerande arbete och ha en övergripande koll som alla andra styrelseledamöter på kåren och framförallt med föreningen. Och ja, det finns jävligt många föreningar på skolan. Och du måste kunna ha koll på alla olika föreningar. Du måste kunna liksom, få kontakt med dem, du måste kunna svara på ett mejl som kommer hela tiden. Alltså, det är så många saker som kommer upp. Så du måste kunna ha kontakt med liksom, så många personer samtidigt. Du måste ha flera bollar i luften hela tiden.
det var lite annat som jag gör. Så, bland annat så ser det ut att föreningen får sina bidrag. Och hela processen där, att man får gjort sina bidrag igen, titta igenom. Och sen kommer de fylla i papper och sen så betalar man ut det. Så man måste ha samarbete med skattmässor och i hur det går till så att det ska vara smidigt som möjligt. Det hjälper också föreningar och ger råd till föreningar så att du ska kunna agera som folkbank för dem. De kommer till en så frågar de som jag hjälp med här vem som ska göra. Så kan man alltid leda dem till folk som vet eller om man själv vet någonting så kan man ge jättemycket tips. Om man kommer alltid folk som startar nya föreningar som är jättekul. Vi har ju inte tillräckligt många föreningar på såklart. Och då måste man kunna hjälpa dem i uppstartsfasen. Godkänna stadgor, så vi måste göra till att läsa igenom dem. Popcorn är bra. Så jag ska läsa igenom dem, du ska titta igenom som nya idéer på föreningar, hur det ska gå till. Plus att du också håller i lite events, till exempel filmmässan. Är du ansvarig för. Och det är föreningsmässan är en sak som du inte kan göra själv. För att göra föreningsmässan så behöver du tillsätta en projektgrupp som jobbar med just föreningsmässan. För att det ska funka. Så att det är ganska mycket att göra. Det är ganska mycket att hålla koll på. Det är ganska många som du måste ha kontakt med. Så att om du vill så skulle det vara väldigt mycket lättare om man hade någon som man samarbetar med. Så man hade några synting i arbetet. Och det är till den som får den posten att one thing that I got to the association is that why we moved it to citizen instead of having a 4-year citizen as it is now with the Stockholm thing is because the responsible for the president of the association works very closely with the treasurer, and right now they're making a decision about the bidrag and such, and then I have to make a decision with the bidrag, so instead we want to put them together so we can like make the decision in the board at the board meeting and such. Mycket av den liksom den länken mellan elkåren och alla elföreningar för att släppa det sidan. Det är bakgrunden till den personen And like it can get started, it also be just like not in the system as well. Yeah, not yet. Yes, om det är någon som har några frågor så är det ju att inte den fantastiska från öppna huset. Det finns så många fantastiska personer som man kan jobba med, som man kommer att kontakt med. Och nu fick tillbaka den. Ja, precis. Jag är representant och det är många som undrar vad LF är för någonting. Det är en tävling på våren. När vi sätter på arbeten först till folk med vadå? Så det är många missfånd runt LF. Och ett vanligt är det här. Nämligen den franska regionen som arbetar mot forskning. Ja, några sådana bokstäver. Så namnet heter det liksom. Men annars så vad är verkligen heter det e-kunskap. Alltså det står inte alls som det kommer. Den är skapad av läroverken, östra, norra, södra, Kårga. Men i enskilda skol också med då arkivorganisationen. Så är det på det. Så vi har ingen stadga, det är årsmöte. Representanterna på KG, de väljs på en sån årsmöte. Men sen är det först på hösten egentligen när man väljs in själva LVF-styrelsen. Så det är en egen styrelse som är kopplad från kåren, men det är klart att vi är helt beroende av alla skolor. Eftersom utan skolan så finns inte LVF. Men bra vet att det just inte bara är en tävling som görs av skolan, utan det är en position med en egen styrelse. Och LVF är ju en grej. Hela tävlingen, bästa händelsen, vad som händer. Och bra med att veta om LVF är att arbetet är väldigt annorlunda än många kårposter. Först och främst är det ett organiskt arbete. På hösten så har man framförallt administrativt. Det var inte om att utöver tävlingen man faktiskt ska liksom fixa
planerar, vad står en rätt för, hur ska du bygga upp reglerna, hur ska du förmedla kommunikation till alla medlemmar på skolorna. Eftersom vi då i frikommande skolorna så har vi möten på enskilda lärare per vecka, vi möter en gång i veckan, eller också fler liknande. Vilket gör att det är väldigt viktigt för det. Vi kan ha kommunikation på skolan, men man kommer deltävlingarna. Men det är att arbetet som pågår från september egentligen fram till april, mars, april, maj, med deltävlingar i grund, är väldigt annorlunda. Så om man då jämför med några Kårseminariums arbete, både kan ibland, som ni nämnde, att det kan komma upp nya saker hela tiden, och man måste vara på ett visst sätt. Så finns det mycket att man först jobbar administrativt och sen på våren så kommer det till operativa. Och den roliga med det här, jag själv som deltagaransvarig, jag kommer på deltävling, lite bedrämt, jag måste säga jury, jag måste säga roligt och väldigt coolt, lite mycket spons. Den roliga med det som också många missar, det är att som organisation så är det stora. Det är den tredje tävlingen som görs i Sverige för elever, och det är väldigt många sponsorföretag som arbetar med oss. Så Stadibadi sponsor 20 000, Röringen mot Pasha, vi blir uppfullor på villor, snackar på saker. Och det är mycket sånt, så precis som att Kåre är ett varumärke, ett varumärke, och det är väldigt stort, och väldigt kul att ta på CV, så får vi ta vad det är. Men så länge det är varumärket. För som att LVF är styrelse så söker man styrelsen som istyrelsen på olika poster. Så om man är ekonomiintresserad så har vi skattemässigt. Om man är intresserad av tävlingar, det är sociala, så det är plats för det. Ja, precis. Deltävlingar. För ordförande i den här också. Vi har en sekreterare som skriver ner allting. Vi har en PR-ansvarig. Så vi är en egen idé, kan man säga. Man har en konstant förändring av initiativ. Vi har inte redan här, den klyscha, säger så mycket, men det roliga också med att som krävs att arbeta med är att man måste vara väldigt strukturerad. Det är meningen att det är väldigt litet arbete som är akut att göras. Det är väldigt få som är där. Vi kommer att ha en mötestid på 2 timmar i veckan, och då ska vi gjort mötet. Så det är liksom inte det här med att man sitter kvar någonstans eller på kvällen eller vid krisar liksom väldigt sällan. Utan det är ju så här att man får göra allting till mötestiden. Då får man av allting. Just det som är i skolor. Och så gör det intressant för att man är väldigt diplomatisk. Man känner sällan andra människorna. Utan på lite så här, jobba lite med andra. Vad tycker ni från norra? Vad tycker vi på KG? Vissa skolor tycker olika saker, olika sakfrågor. Vissa vill ha kommenterade uppslag, andra vill inte kommenterade uppslag. Så det är väldigt diplomatiskt arbete att göra. Det är också spännande människor som är sant just hur man arbetar med en grupp. Hur en grupp fungerar. Just så att man samlar människor som känner att man ska jobba på. Det är väldigt mycket som har stämning i rummet för händer. Och det är liksom styrelsearbetet. Och sen också andra arbetet med som har kommit från deltävlingar när man ska ge det är säkerhetsfrågor, man bokar liksom de stora sinkeln, när man gör det, eller då spons till sinkeln, uppdrag till sinkeln. Alltså arbetet skiljer sig väldigt mycket. Så om man verkligen ser av på lära på livet, på variationer och uppgifter, och det finns allt på det. Och då så är det kul när jag TV. Jag fick mitt jobb genom att min arbetsgivare var gammal elev på dagis. Han bara, shit, och du får med LVF. Det känner jag till, det är avsett. Så här, gud vad kul, nu måste vi veta upp det. Ja, och också att nu är det bara 3 skolor. Det var 4 skolor tidigare år. Och så bra att veta att vi skriver samarbetsavtal med skolor. Så egentligen kan man välja vilka skolor som helst. För att vilja på något sätt. Men det är också att man arbetar med 3 000 människor, 4 000 människor. Det är också att det är ett väldigt levande arbete. Och för mig har det varit en trampolin. Till just hur man har stora situationer, för sina rena,
små stationer. Och man blir 2 stycken från varje skola. Plus en ordförande och skattemästare. Ja. Några frågor med det? Nej, gött. Då ska jag bara, hej alla som kollar på livestreamen. Ni har ju fått se en presentation som är bakom mig och fått höra. Men jag vet själv att livestreamen oftast inte har tillräckligt bra kvalitet för att man ska vara nöjd. Så till er så kan jag bara säga att vi i valberedningen kommer också förtydliga alla de roller som har kommit upp nu. Och se till så att de kommer ut online och vi siktar på att ha det ut på fredag. Så ni vet. Valberedningen kommer alltså förtydliga rollerna ytterligare i ett ganska kort och gott kompendium. Men kort och gott så ser vår process ut som så här. Deadlinen för att söka i år kommer vara den 23 februari klockan 21. Och vi vill att alla som söker håller den deadlinen. Vi kommer förmodligen vara ganska hårda med den. Efter det så kommer man av oss bli kontaktade för att boka en intervju. Och vi kommer då också vara väldigt hårda med att ni kommer få en tid. Vi kommer inte kunna ha hänsyn till att ni har lektioner eller så, utan då kommer ni få se till så att ni får gå på den där lektionen. På intervjun så kommer vi ha ställa massa frågor till er. Men ni kommer också själva få berätta varför ni har sökt den rollen ni har sökt. Och här är det viktigt att ni faktiskt tänker igenom vilken roll passar mig bäst. Både utifrån vilka kompetenser ni har, vad är ni bra på, men också vad ni vill göra, varför vill ni göra det. Så det är också värt att tänka på. Och då titta noga i det kompendiet vi kommer släppa. För det kommer vara väldigt viktigt inför intervjun. Där kommer vi också ha bättre instruktioner för vilka dokument vi vill ha in från er. Vi kommer förmodligen vilja ha ett kortare CV där man berättar lite vilka erfarenheter man har sedan tidigare. Men också så kommer vi be om förmodligen om ett personligt brev där man berättar lite om sig själv. Och så kommer vi använda det som bas för sen hur vi håller intervju. Men intervjuerna kommer hållas vecka 8 från då den 24 till 26 februari. Det är en onsdag till en fredag. Och vi kommer då lägga det förmodligen under skoltid eller tidigt på dagen. Så det är mycket möjligt att ni missar en så bara. Sen kommer förslaget släppas. Jag tror det ska stå den 8 mars där, men det verkar ha fallit bort. Och det är den deadline vi har satt för oss själva och det är den vi kommer försöka hålla. Det har hänt att sånt har blivit pushat tidigare, men det kommer alltså att ge en ganska god marginal inför valdebatten. Så förslaget kommer komma ut innan valdebatten. Men ja, jag är inte den enda i valberedningen ska jag säga också. Och valberedningen är också revisorer. Så ni kommer se oss ganska mycket under den här valvåren. Jag heter Henrik Dahlén, men med mig som valledare och revisorer har jag också Amalia Holm, Niklas Kövarnäs, Nils Jarlöv och Alexandra Winter. Det är vi 5 som är valberedningen och det är vi 5 som kommer hålla intervjuer och ta in all information ni skickar till oss. Det är också vi som, om det blir valberedningsförslag, kommer plädera för er på årsmötet. Och det är egentligen det att ni söker från oss när ni söker valberedningen. Så man kan helt skita i att skicka saker till oss och bara helt skita i det och sen gå upp till årsmötet och kandidera och be om medlemmarnas förtroende. Men anledningen till att vi finns som valberedning, det är för att ni först kommer till oss och berättar varför ni är bra. Och att vi då kan bli den första sorteringen. Så att medlemmarna vet att när valberedningen har kollat igenom alla förslag, då har de kommit fram med det de tycker är bäst. Vi ska helt enkelt kunna ta fram ett förslag på de vi tycker är allra mest lämpliga att sitta i ledningen inför nästa verksamhetsår. Och det betyder också att om man får vårt förtroende så är det en stor sannolikhet att du är en bra kandidat. Och för medlemmarna kommer det synas att om valberedningen har gett dig ett förtroende så är du en väldigt bra kandidat. Men det går alltid att ställa upp på årsmötet och kandidera. Så även om det inte blir valberedningens förslag så uppmanar vi er att kandidera mot vårt förslag. För det i demokratins tecken så vill vi alltid
att man faktiskt har möjlighet att välja mellan olika kandidater. Och när det väl kommer till kritan så är det ju medlemmarna som ska avgöra det här, inte vi i valberedningen. Vi fungerar bara som en funktion för att hjälpa medlemmarna att bestämma. Det är i princip valberedningsarbetet. Vår mejl kommer vara valberedning@studentunionkg.com. Och den kommer också synas när vi lanserar vårt lilla kompendium som vi satsar att återigen lansera på fredag. Men man kan höra av sig till oss med frågor och vad som helst, funderingar inför att man ska skicka in, funderingar sen när vi har skickat ut valberedningskompendiet. Vi är öppna för alla möjliga sorters frågor, hur små eller stora de än verkar. Tack! I'm really, really great. Really, really great. So done by Alex. Ja, men som Henrik sa, att söka handlar mycket om att få mer förtroende. Och ja, det får man förtroende på bästa sätt. I en kampanj. Så här har vi några kampanjer i år. Det finns väldigt, väldigt många fler som också är jättebra. Men jag finns inte klart. Så man tycker det är vänta. Det här är Andrea, servicestoppet. Hon har jätterolig video faktiskt. Om ni hittar till sidan så kolla på den sidan. Den är väldigt säkert. Där har vi mest valberedning. Men han är den här klassiska underhållssidan. Där han fotosidor och sen så bara benet ser det där. Ja, man ser det där. Hej då. Man ser det som jag och trycker 2 gånger för många affischer av misstag och sen trycker skolans ansikte. Det funkar också. Men en kampanj behöver nödvändigtvis vara en poster som bara sitter uppe på hängen. Utan det kan verkligen vara vad som helst. Det är att vara kreativ. Baka kakor med sin med sitt namn på eller en tårta. Ta in 3 helikoptrar. Om man skolar med något. I don't know. Men det finns jättemånga. Jag menar flyers. Man sätter flyers. Men ja, var kreativa. Det finns inte något mer att säga. Ja, god. Och det kan också vara ihop med några andra och särskilt samman. Absolut. Och det är liksom det går bra. Bra sagt. Det är alltid bra att stå till matsalen prata om saker. Man känner inte varenda person på frågan. Så det är alltid bra att stå i matsalen så får ni folk kanske frågor. Visst, man kan inte säga vad är min vision med elevkåren? Vad vill jag kunna genomföra kan det bli bra? Utan så kan just nu visar sig vem man är, vad man står för och varför man ska rösta på. Also, yeah, like this market, for example, Andrea had made the I had fun for stuff. Still live by that. Like to have something that really makes people remember you, makes people think, doesn't even really need to know exactly who you are or what you're about. It's like that person seems good. Like I didn't say that. Jag tror att det ska vara betalt och att man är jättegött. Fast det är kul att göra det. Eller så är det inte också. Det är som var en poster. I had an amazing, it was called Race, right? That's all I did. We had like a whole photo shoot and things. Outfit, I'm like, make Så vad är nästa steg? Jo, nu vet ni förhoppningsvis lite mer om vad som ska sökare. Ni kan alltid komma på oss, ledningen, för några frågor.
eller valberedningen. De är också ganska bra. Vi går på möten. Vi har styrelsemöten. Vi kommer upp på styrelsemöten och styrelsemöten. Tidigt kommer komma ut på sidan. Men sen är det så här, prata med vänner, hitta andra folk som söka, prata ihop och tänka på varför vill ni faktiskt allt på? Vad vill förändra? Varför vill förändra? Vi kan tänka på motioner. Det är jättemycket sånt som man kan göra. Although that was okay, most of me, but it might seem a bit unserious and things. No, but although it might seem unserious, this job, it entails literally everything. It entails being a complete utter female dog, something like that, like a bitch. I might as well just say, no, but bitch is like female dog. But like, you know, bossy, I guess, which is needed. You need to be powerful and stuff. During meetings, but it also means that you can be, you know, it becomes like a family. You might hate each other a little bit, but you might love each other a little bit as well. And on this one, a little bit too much. Under ett år som förtroendevald så kommer det lära extremt mycket. Man lär sig så himla mycket. Like more than you can think of. Men alltså exempel, alltså jag hade aldrig gått på ett möte förut. Och nu har jag liksom, idag har jag haft 3 möten. Alltså det är verkligen så här. Man lär sig och man lär sig planera och man lär sig att multitaska för man har skolan bredvid. Och det är extremt roligt. Även om det är många sena kvällar så är det något av liksom, jag skulle aldrig inte göra det. Pizza as well, those late nights entail pizza. Ja, man träffar jättemånga fantastiska, engagerade, drivna, kompetenta människor. Like you need so many contacts. Like it really, you can't believe it. I don't even know how to explain it. But you learn so much. You meet so many people. You do so much things in life. Och sen lär man känna folk från andra sektioner, andra klasser, andra årskurser. Det är verkligen så här, om man känner att man går på tåget och man vill lära känna fler människor. Så det här är verkligen ett fantastiskt sätt att göra det. Också in i framtiden hur man liksom, hur styrelser fungerar och hur arbetslivet fungerar. Så det är liksom det här Precis, alltså vi har en elevkår som har en liten kärlokal i en skola i Stockholm. Men det drivs på samma sätt som många företag gör. Och så här, att sitta i en styrelse för mig i alla fall har lärt mig från Malia vad det faktiskt innebär att ha en ledarroll. Och det kan man använda vad som helst, sen i arbetslivet, fotbollsplanen, you name it. Men speciellt så här, ifall man har så lite mer utgående så här, träffa folk över hela Sverige. Det är något som jag träffar på olika nationella arrangemang, träffat drivna och andra elevkår från över hela Sverige i städer som jag aldrig har talat om. Men ändå gör grymma saker. Så det är verkligen ett stort tips. And if you still aren't really sure about what roles, you can always come and speak to us. Always ask us where I can. We've got our Facebook message thing right there. Eller brevlådan. Där kan man inte ligga med den. Jag vill också säga en annan sak. Om det inte blir valberedningens förslag, vi kan fortfarande söka och sen fortfarande få med i styrelsen. Så liksom, om det inte blir det, sök fortfarande, kör fortfarande. Like this is really something that's going to brighten up your KG life if you're a bit tired with like cooking things. It really, like I wasn't the biggest fan of, well not the biggest fan, but I just wasn't very involved in KG during the student union like world. No, but like it really like it opens up your mind to all the opportunities in life, not just in the like the student, not just in KG, but really to what possibilities there are. Och sen om ni går i ettan, sök till utskott, gör det. Det är jättebra start. Ja. Är det frågor? Funderingar och tankar? Ja. Ja. They're going to teach the verb Men när vi är en egen styrelse och sen ser vi samarbetsavtal med elevkårerna. Ja, precis. Så det är 2 som söker på årsmötet. Så man kandiderar precis som bara kandiderar till elevkåren. Då är det 2 stycken varje skolor och sen tillträder man sen på LVFs årsmöte som går var 19 september.
står det 2 lektorer plus en ordförande eller sättmästare. And like, even if you're not a LVF representation, you can always act as an LVF, like that would people try to like engage in things in school and class types. Exakt. Och då mycket handlar om elevkårerna, framförallt när det kommer till dem. Men i år har vi tänkt, man är syn på det också, projektgrupper, vi kommer ha en typ av för sammanställningen. Så det är intressant med LVF att det är då en enskild person som sitt egna arbete, men det har väldigt mycket komposition i skolan som inte lika framgår information till elevkåren. De får antingen biljetter eller samma tåg inför. Or just like people that meeting within LVF. Ja, precis. Så, ja, allt från banderoller till hets till flaggor. Ja, och marknadsföring av det programmet så till exempel var det typ av förra året eller varje år den har anordnats jag. Ja, precis. We are like the day where you go down to the Exakt. Ja, det där är det. Men det är sant att de skulle då inte få samarbetsavtalet med så då vi samarbetar med det. Så det är direkt att vi får också säga nej till avtalet och man får också skulle inte ha något. Vi är beroende på hela. There are rumors though that there might be going to the school of actually doing their own. Men andra frågor? Right now, God yes. Yes, let's do it. Okay. Yeah. Energy. Yes. Ska du stänga av det? Ska vi stänga av det? Nej. Vad är det för fråga? Då är det så som skulle engagera med marknadsföring för skolan. Det är en viktig lite korrekt. Ja, jag sa det. Hur funkar det?